bara får hoppa runt över stocken. Men här håller det inte för det är en massa grejer överallt. Ja, det man gör för att punka liksom. Och det är stålpinnar och det är liksom... Ja, jag är rädd att få in dem där i hjulen liksom. Ja, hjulen eller någonting. Sidan där. Uppe i skogen där. Ja. Kan du skita i den här delen?
kommer upp på andra sidan där. Man kan ta ett spår här också och åka över kullen här, ser jag. Ja, det gör jag. Då får du en brant kulle där. Öker på sidan, det är vad man vill. Ja.